Jo Bengtsson här kan komma till skott i mål. Häcken tar. Och då tar de över bollen också. Bengtsson. Snett bakåt till Lundberg. Viktor Lundberg! Lundberg. Lundberg. Tar inte rätt riktigt. Får bollen sen dock ändå. Ekpolo. Nilsson. Plats finns på vänstersidan. Dit kommer bollen också. Leo Bengtsson. Han kommer till skott och gör mål! Här får han bollen till Schenk. Schenks också. Leo Bengtsson vidare till Josef som avslutar i mål! Finns det yta för Leo Bengtsson som får med sig bollen bra i första läget också. Leo Bengtsson gör 1-0 för Häcken i den sjätte. Skogård misslyckas. Här kommer Ahmed Yasin i ett friläge. Ahmed Yasin kan sätta trean för Häcken, men det är en nyhetsräddning av Oskar Jansson. Och att skicka ut den bollen. Yasin sen fram mot Friberg. Friberg in i straffområdet, lyckas ta sig förbi. Möter Jopi och då stannar det upp lite grann där för Friberg som ändå lyckas få in bollen. Och Leo Bengtsson sätter dit 1-0 för Häcken i den. Jag förstår hur länge som helst och bara vänta in löpningar. Och då kommer en till slut från Bengtsson och så är det självmål. Och matchen har jämnat ut så även om Häcken är livsfarliga precis som vid det här tillfället som kommer nu. Yasin spelar in. Oh, Lukic var där! Men har ju svårt att vara med. Det är bra, det här bollen till Bengtsson som överlever den där tacklingen. Leo Bengtsson. Vollemark! Blir mål för Häcken, det blir det! Det där gjorde Häcken bra hela. Här är Leo Bengtsson. Bengtsson avslutar i mål! Vilket drömmål av Leo Bengtsson! Var kom den bomben ifrån? Norrköping som... Starka, erfarna Göteborgsspelare. Och lyftningen som... Oh! Den sitter, det är mål! Den sitter där! Han gör målet, Leo Bengtsson. Han har väntat länge, det är 7 mållösa matcher. Men... Bengtsson. Bergen fyller på. Leo Bengtsson utmanar Hussein Ali, tar sig in. Leo Bengtsson avslutar! Igen åt andra hållet. Här kommer det mot Bengtsson. Väldigt nära att gå igenom. Han får ju med sig den. Leo Bengtsson! Och det är 2-0. Bengtsson. Ja. Tar sig fram där. Och kommer till avslut också! Leo Bengtsson! Bra passning. Berggren. Vålemark. Avslutar på nytt, touchar på blåvittspelaren. Det är Bengtsson som tittar för Häcken! Vollemark mot Hjärtstrand. Vollemark viker in och då är det ett bra Vollemark-läge och där är bollen! När inte Krasniqi kan hålla bollen så gör Häcken 2-0! Jag tar bollen utav Marco Lund. Och här är Leo Bengtsson. Leo Bengtsson! Häcken flyger! Gustav Berggren tar fart här. Leo Bengtsson får den här bollen och går på avslut och nu är det 2-1 för Häcken! Som är stark där. Totland med lyftningen. Bengtsson finns här borta. Och där finns Turgott. Och där finns Jeremejeff. Och då är han målskytt igen. Ja, men Brolin kommer ut, tappar bollen. Ingen frispark för med målvakten. Här är Alexander Jeremejeff. Vidare tillbaka till Bear Turgot. In i mitten mot Amanio. Brolin får problem och